mais au moins mon père faisait des petits collègues. Tu vois, ma rêve est où on est là. Det kan vara helt människa, hela människa är kvitt. Nej, man helt bedömer jag nyfödd i babyn i Sötla och så fett. Det är något som är bidde sista, men så var det en som fett tror ett mord. Och hade, jag hade grävt i det på ett köpefyllning. Och fan, alltså den var ju ut och så tog upp hela den köpefyllningen och underköpningen. Det var ingenting. Jag vet inte om man fick någon bra. Det är inte.